Lasse Kronars hint om nytt tv-program, bygger scen i trädgården. Han har en hemlig kärlek som han gärna knyter hymensband med. Lasse Kronér är kär och lycklig som en bonde på en nyslagen äng. Gästlistan till bröllopet blir antagligen lång och sprättig, avslöjar den folkkära programledaren. Jag känner ju alla utom Ulf Lundell. Hur står det till världens bästa Lasse? Just nu står det ganska bra till. Samtidigt som jag pratar med dig står jag här och kreerar. Kreerar. Ja, målar oljetavlor. Det är sinnessjukt. Jag har blivit som besatt av det. Sitter minst 2 timmar om dagen. Det är tavlor överallt. Det är skitkul, jag gillar det så ofantligt. Så läget är fint. Både ja och nej. Just nu är klockan 11:55. Om exakt 5 minuter får jag ta dagens första snus. Just nu är det sämsta tiden att prata med mig. Folk ställer in möten för att slippa prata med mig den här tiden. Får jag inte min snus så är jag inte riktigt mig själv, om jag uttrycker mig snällt. Lasse Kronärs kärlekslycka med flickvännen. Tycker din tjej att du prioriterar jobbet framför henne? Det tror jag inte. Hon jobbar också inom kreativitet. Hur länge har tjejen och du kilat stadigt? Ja, vad blir det? 3 år? 4, kanske. När jag satt på café med Christer Pettersson så blev vi smygfotograferade av en hobbypaparazzi. Blir du och din tjej också det? Nej, för vi ser till att inte hamna i sådana situationer. I övrigt blir jag ganska ofta smygfotograferad. Det är något som jag fortfarande reagerar på. Jag tror att jag har varit med om allt, från att det stannar turistbussar när jag ska ta en snus till att jag blir smygfotograferad i de mest underliga situationerna. Jag har inga problem med att 25 personer väntar på en autograf, men det där med att bli plåtad i smyg, det kan bli lite mycket ibland kan jag tycka. Å andra sidan är min stjärna dalande. Jag har det väldigt bra när jag inte är i centrum. Vankas det bröllop snart? Det får vi väl hoppas. Vilka 3 kända personer får komma på bröllopet? 3. Hur i helvete ska jag ha en gästlista med bara 3 kända personer? Jag känner ju alla utom Ulf Lundell. Däremot skulle jag aldrig bjuda en person för att den är känd eller offentlig. Offentliga personer är ganska meningslösa. Är det en vän så är det en vän, oavsett vad den jobbar med. Jag har hört att din tjej heter Anette och att hon ser ut som en blandning av Ebba Busch och Mia Skäringer. Stämmer det? Nej. Hade hon varit i närheten av Ebba Busch så hade jag inte gått in i samma rum. Inte för hennes utseende utan för hennes åsikter. Är Ebba Busch kristen så finns inte Gud. Lasse Kronärs hint om ett nytt tv-program. Vad är häftigast med ditt hem? Min målarstudio. Och en sak, som komma skall, är ett orangeri med scenomat och professionellt kök. Det kommer bli grymt. Där kanske vi till och med kan göra tv så småningom. Vad brukar det lukta hemma hos dig? Japanska mat. Vad har du för blommor? Oj, herregud.
Du kommer inte tro mig, men jag ska räkna nu. 41 växter ser jag framför mig när jag tittar snett in i köket. Jag lever i ett hav av blommor. Det är så jävla vackert att man nästan blir trött. Har du en flådig balkong? Absolut inte. Jag är nog så långt ifrån flådig man kan komma, faktiskt. Men Ola, nu måste du vara tyst. Klockan är 12. Dagens högtidstund har infunnit sig. Det här är den bästa stunden på dagen. Lasse lägger in en snusprilla under läppen. Red.sam. Blev det färg-tv nu? Ja, där satt den. Lasse Kronér har nattliga drömmar om prinsessan Madeleines make. Vilken byggnad i ditt närområde är så ful att den borde suddas bort med ett suddgummi? Jag bor i Göteborg. I stort sett hela stan skulle jag säga. Arkitektmässigt är Göteborg ett skämt. Hon eller han som är stadsarkitekt i Göteborg skulle jag vilja ta ett jävligt långt snack med. Vilket husdjur kan du tänka dig att skaffa? Hund. Jag är hundkille. Jag är väldigt hundig. En av mina bästa kompisar har precis skaffat hund. I lördags var han hemma hos mig. När de stod i trappen och skulle gå, sa jag, du får fan lämna kvar hunden här, på riktigt. Ni får fan inte ta med honom. Jag älskar hundar. Är väldigt bra med hund. Du är pappa till två kids, Matilda, 28, och Amalia, 25. Vilken pappaperiod har varit roligast? Alla. Jag hade det väldigt roligt i torsdags när jag var uppe i Stockholm och såg min yngsta dotter i stadshuset. Hon diplomerades till industridesigner. När det gäller barn finns det ett ständigt pågående värv, liksom. Jag har alltid sagt att alla familjer och människor ständigt borde ha en 4-åring omkring sig. Småbarn har så bra lines. Vem i kungafamiljen brukar du drömma om? Det är en fruktansvärt bra fråga, Ola. Frågan är så bra att jag måste skriva ner den i min bok som jag har för framtida bruk. Vad är svaret på frågan, då? Chris Ongahl. Slutligen Lasse, vad skulle du välja? Ge bort en halvt uppdrag och en Fanta till prins Carl Philip, frontalkrocka med en apa när du kör repatraktor genom Örebro eller råka tappa din mobiltelefon i toaletten, nästa gång du ska lätta på trycket? Carl Philip. Jag diggar honom. Jag tycker han är skitskön. Nästan lika skön som Chris Ongahl.